Dags att byta den här oljetryckskontakten på Volkswagen Venton. Det har läckt ut ungefär en liter olja under runt 150 mil. Och ni ska alldeles strax få se här hur det ser ut. Det här är ett riktigt, alltså det är generalfel på de här bilarna. Det blir så efter ett antal tusen mil så börjar den läcka. Men nu ska ni få se här. Här nere då, där har vi oljetryckskontakten. Och det har runnit en del ner där. Det har dock inte runnit ner på marken här där bilen står parkerad. Men ja, jag ska ta och byta den här. Ska ni få se. Så häng med! Ja, och då börjar vi med att ta fram en 24 mm nyckel. Det går med en skiftnyckel också om man är amatör. Och sen så har jag köpt in en oljetryckskontakt här. Från Mekonomen. Vad ni har hämtat idag. Här på lördagmorgonen. Då är man ju pigg och glad. Ja, det är man kanske inte alltid, men idag var jag där. Jag börjar med att ta bort kabeln som ansluter här. Vi tar lite papper här. Det är först en gummihitta här, som ni ser. Som man lyfter upp. Jag hoppas att kabeln inte går av. Sen har vi då ett flatstift här, som ni ser. Därvid. Syns det i kameran? Och se lite närmare här. Så ser det ut. Så här är en gummihetan där nu. Den där typ ser likadan ut som den som är i bakgrunden. Så man lossar den. Ska du bort den och sätta dit den nya. Nu får ni sitta här på stativet igen. Nu ser jag väl ingenting härifrån. Jo, men där i mitten syns det ju någonting. Nu låser vi den elektriska delen. Som ni ser är det lite svårt att komma ut med fingrarna. För det går ju ett kylrör i vägen. Då får vi ta handen här nere då. Ja, det är ju väl insmart så det lär ju vara bra kontakt i alla fall. Så där. Så. Om man ju, om man är på macken och tankar så tar man alltid en liten bit papper och lägger i kartverket. Har man nytta av den? Jävla snåljåp. Har du inte råd att köpa eget papper? Jag har ju redan betalat för pappret som hänger där så varför inte? Ska vi se här. Tar vi nyckeln här. Om detta hållet. Och den här ska inte sitta. Det ska inte vara Hercules som har spänt den. Utan det ska ju gå lätt det här. Titta. Mer än så ska det inte vara. Och så får vi ha den nya redo här. Och stoppa ner direkt så inte blåser ner smuts i hålet. Nu ska vi se här om jag har fått rätt del. Det kan ju vara svårt att avgöra. Det står ett nummer på den här. Men om det betyder någonting. Om det matchar. Det tror jag inte. Vi ska se om det stämmer. Det ser väl hyfsat lovande ut i alla fall. Ja, det ser ju jävligt lovande ut. För nu tappar jag ner den gamla givaren på grisen. Men, den läcker ju redan så jag ska ju inte använda den igen. Ifall den här passar. Och det ser den ju ut att göra. Med större fattning på den. Nej, stämmer. Jag torkar rent lite här. Runt hålet.
Det är en liten försänkning här där packningen ligger. Och den är ganska liten med, så att den ska nu inte ha några problem att täta. Nu får vi hålla i den här stadigt så den inte trillar ner på grusen. Det är rätt fina gänger på den. Så det blir ju... Är det fingänget så behövs det ju verkligen inget högt moment för att få bra tryck mot anläggningsytan. Hur vet du det? Lite fysik fattar man väl. Eller? Det trodde jag ni gjorde med. Det gör ni nog. Nu ska man inte spänna denna. Det ska inte vara Hercules som är framme där, utan nu ska man ta detta här känsligt här. Så det är ju, det räcker ju. Det räcker alldeles utmärkt. Antagligen till och med för hårt spänt, fast att jag är väldigt försiktig om mig. Nu ser jag här. Den här gummihetan har rätat ut sig igen. Nu får jag inte tag i flatstiftet. Ska jag behöva in och hämta en tång för att få fram den igen? Är detta för något? Va? Kom igen nu då! Se! Sånt jävla trams! Kom igen! Nej, lugn i helvete! En sån jävla löjlig detalj. Man får ju aldrig på den här. Fan. Sen, ja. Nu ska jag se här nu. Här är den gamla. Den hamnar ju i grusen när ni gör, så den är inte rolig nu. Stoppa ner den i kartongen här. Ja. Och sen får jag hämta verktyg här nu. Ja, då har jag hämtat en polygrip här. Ska vi se om vi kan få... Lyckas få fram det lilla flatstiftet. Nej, den kommer jävla inte in där. Då gör vi så här istället. Vi testar och ser om vi kan trycka på den. Och få den på rätt ställe i alla fall. Som ni ser här, fast det är gott om utrymme här, så är det trångt precis där man jobbar med grejerna. Nej, har ingen aning om de fäster eller inte där bakom. Helt misslyckat. Att en sån jävla liten detalj ska kunna bli så. Ja, okej, nu lyckades jag få den att glida på kablen där. Äntligen! Äntligen säger jag om sommarvädret. Men vad är det för jävla sommarväder vi har haft? Nu ska vi se om den passar på det här, eller det är någon större historia. Ja, det passar. Har ni sett min keps hela tiden? Så. Vi torkar lite igen. Och hämtar mer papper. Ja, nu är det så varmt och gott ute. Nu uppskattar man ju verkligen när det är 20-22 grader och tycker jag att det är varmt. Man är vant sig vid 15 grader och 13 grader och regn. Ja, jag slankte ner lite öl. För att man blir så jävla bra på att mäcka då. Eller inte. Ska man göra någonting som är lite mer avancerat ska man nog vara nykter helst. Men detta funkar att göra ändå. Så där. Då är det färdigt. Svårare än så var det inte. Men det är ju alltid något som krabbar lite. Så är det ju. Ja. Vi får se om det blev tätt. Nu ska vi starta här och se om... Det håller tätt om indikeringen av oljetrycket
är som det ska. Så det är inte fel givare jag har fått. Och där sitter ju två stycken. Original är den brun. Denna var blå som jag köpte nu. Finns en vit variant också. Då kör vi. Ja, oljelampan slocknade ju, så långt är det ju okej. Ska vi se om det är tätt. Åh nej, det sprutar ju hela motorutrymmet. Nej, vad ska jag göra? Det ser bra ut. Jag låter den gå en liten stund där så vi ser att den verkligen håller tätt. Sen ska jag kolla oljenivån igen. För jag fyllde på olja igår. Ska vi se hur mycket det har hunnit rinna ut. Jag tror inte att det har hunnit påverka någonting där. Nu hör jag att tumgångsvarvet är lite högre när den är kall och det tar en stund innan det sjunker på de här. Jag har, om jag inte har helt fel framme så sitter det då en givare här som både visar på den här varianten. Det här är en ABS-motor till att börja med. Den här varianten har vi fyra trådar för det sitter två givare. Den ena givaren den går till temperaturmätaren för kylvattnet. Och den andra den går till motorstyrningen som känner av att kylvattnet börjar bli varmt. Och då sjunker varvtalet. Så det styrs härifrån. Den har ju gått 25 000 mil nu. Och den är ju tillverkad 96. Så den har ju 2 år och 5 månader knappt kvar. Sen är det veteranbil här. Trotjänare. Bro husvagnen men den här hamndagen också. Jag har ju CE kvar så jag får ju dra den. Husvagnen. Det skulle nog en amerikaner aldrig fått för sig att göra. Att dra med en bil som väger nästintill exakt lika mycket som det man drar. Och sen är den ju rätt gammal så att, ja. Man kör jävla inte över 70 km i timmen. Och sen när det blåser ute så kör man 65. Och sen när det kommer en trailer och kör om så det knappt man kan hålla den på vägen. Så, nej, det är bättre att dra med V70 så sätt, men jag gillar utväxlingen bättre på den här bilen för det är mycket lättare när man kör i, när man startar i ettan och kör iväg. Så det är ingen så man får inte kärringstopp och sånt liksom lätt när. Ja men, den har ju inte med detta att göra så varför snackar jag om det? Ja men det fungerar ju riktigt bra det här ju. Här har vi den. Ny blank och fin. Får ni tag på en fin gammal Ventus så här så tvekar jag inte på att köpa. För det är, de är otroligt ekonomiska och relativt enkla att syssla med också. Allt är inte enkelt men om man jämför med bilar idag så är det extremt enkelt. Det finns rätt mycket erfarenhet också. Om man söker på forum och sånt också. Där folk vet en hel del om de här bilarna. Då tar vi en klunk öl efter det här fantastiskt lyckade resultatet. Ja, det är en ganska enkel operation. Ja, nu vill getingen vara med här. De gillar ju öl också. Tack för att ni har kollat på den här videon. Missa inte fortsättningen på min kanal. Vad som händer här det vet inte jag. Men det får vi väl se. Hej så länge.